50 då. Är du på plats? Jag jobbar med saker. Då är det i sista 35 sekunder som vi före start, så vi kommer till Skålstrand. Vi kommer till att ta en 8 med Bodil Reinsgaard. Vi har nå på sista etappe, och den skurrer som fan från den fördömte transponden. Och detta är också... Avskedsetappen. 5 sekunder. 2, 1. Ja! 1 høyre, 50. 1 høyre, 2 høyre, lang, åpner. Må ha mer lyd på deg. Jeg hører deg ikke. Grøn 100, grøn 200, grøn 100, grøn 100.
E6 i veidele til omgående Hårnål høyre. Gjentar. Snart i mål! 150 krøn, 50! Og slår i 200!